från stallet. Det var ju där vi formades. Vi var extremt tävlingsinriktade. Det var väldigt hårt arbete, ganska tungt, smutsigt arbete. Och att liksom vara en doer och genomföra allting själv, det har ju suttit med oss hela tiden, att liksom man tar tag i det själv. Ja. Det här med företagandet, det blir ju en speciell kultur i en familj. Man lever, man äter, man tänker företag, man pratar företag, och det är en livsstil helt enkelt som, ja men, vi älskar den. Det började med farfar 1949 som hittade överbliven spillmaterial från fabriker som låg i närheten. Och då var det framförallt bomull och nylon, därav att namnet blev Bolon. Så han vävde helt enkelt trasmattor. Sen utvecklade man det då, så att mamma och pappa gjorde en produkt. Och sen när jag och Marie, tredje generationen, tog över, då var det designade golv som gällde. Vad ska man säga, golv har ju aldrig varit en designprodukt. Det var någonting som man kom på i slutet av ett projekt eller någonting. Just det, vi skulle ha någonting att gå på. Så den resan har ju vi verkligen utvecklat. Att idag tar Bolon och framförallt golv också en högre status in i ett designprojekt. Men vi var ju modiga väldigt tidigt, skulle jag säga. För vi tackade nej till redan befintliga kunder. För att skulle vi positionera oss här uppe så kunde vi inte leverera golvet då till, alltså, kanaler som inte riktigt var i den positioneringen. Och sen fick vi ju reda på att Giorgio Armani hade Bolons golv. Och då tänkte man, använder Mr. Armani Bolon, då ska vi attrahera alla där ute i en hög positionering. Så sakta men säkert så började vi vara modiga och ta för oss lite mer och börja vår egen resa. Det var ju i början en utmaning att faktiskt göra Ulricehamn intressant när vi får besök arkitekter från New York, Japan, alltså det är ju från hela världen hela tiden. Vi märkte ju väldigt snabbt då när vi tog hem lite gäster att de uppskattade verkligen att dels komma hem till det familjära, personliga. Men också att man kan bjuda just med sig det här av kulturen, Sverige. Det blev så uppskattat till slut. Vi sa att vi måste skaffa våra egna gästhus, så på den vägen är det då. Vi har alltid haft intresset av att på något sätt göra andra glada eller skapa upplevelser för andra. Vi är likadana här som vi är på middagen. Du möter samma person och det tror jag är väldigt avväpnande. Framgången i det här, det är ju att man hela tiden själv tycker att det är roligt och man inspireras och att man ser alla möjligheter framförallt. Det är det jag tror att vi drivs av, att det känns som att vi aldrig liksom är färdiga eller blir färdiga, för det finns alltid så mycket mer möjligheter med Bolon. För vi sitter inne med mycket kreativitet och vilja och ambition, men vi måste ha ett jättebra team som tar liksom våra tankar vidare. Och det har vi båda två haft en väldigt stark insikt redan från början. Absolut. Att ensam driver inget lag framåt. Vad säger man? Man är så bra tillsammans för att vi också är relativt olika men ändå så lika, stöpte samma form på något sätt. Plus och minus får ju lampan att lysa.